Det ser så fint ut, Calypso. Det är bara ett litet ingrepp jag ska göra. Och det är att fixa till gluggen som du har mellan tänderna. Och det gör jag genom att knipsa bort en bit av tandköttet. Så kommer dina fram. Nej! Men Calypso, det är ingen fara. Det är bara... Oj, jag måste ta det här en sekund. Ja, hej. Jag vill ha 5 klistermärken för knipsen. Vad tar du mig för? 2 klistermärken och mer än tillräckligt. 4 klistermärken, annars vägrar jag. Säg så, och så hör jag mig sen. Ja. Okej. Okay. 3 klistermärken, det är mitt sista bud. Taget. Hejdå. Förlåt för det där. Det är ingen fara, mamma. Jag är redo nu. Nej men, vad modig du är. Mm.